Tack för ordet. Hela det här med renhållningen och att vi i kommunen har en avfallshantering, det är ju för att vi ska skydda hälsa och miljö på kort och lång sikt. Jag har bara varit inne och tittat lite på nätet att vi har fortfarande ökat i hushållsavfallet och varje person levererar 466 kilo avfall per år. Av det förbränns 47,3%, 16,4% behandlas biologiskt av avfallet och 35,6% materialåtervinns och lite deponi också. Sen finns det dessutom verksamhetsavfall som var 18 miljoner ton per år från industrier och verksamhet och 129 miljoner ton från gruvor. Och allt det här ska ju på något sätt behandlas eller tas om vara på ett bra sätt. Och målet i Sverige var tydligen att 50% av det biologiska avfallet skulle gå tillbaka för behandling. Biologisk behandling. Och att materialåtervinningen ska öka. Och min synpunkt är att det här, alltså, vi handlar och köper en massa grejer. Och många, i tron kanske många gånger att det här är bara att slänga i soporna. Och utan någon större tanke på var det tar vägen. Utan det här är en otroligt viktig verksamhet att ta vara på vårt avfall. Om vi ska ha så hög konsumtion som vi har idag så måste vi kunna hantera avfallet på ett vettigt sätt. Och det är ju kommunens uppgift att åstadkomma ett bra system för avfallshanteringen. Och att vi informerar medborgarna om att det här är väldigt viktigt och att vi blir... Så vi blir lojala medborgare och tar hand om det på ett vettigt sätt. Och det finns ju inget mål här om man förstår som kommunen har satt upp för hur mycket som ska tas tillvara på och återvinnas på ett vettigt sätt och hur mycket som kanske bränns, kommer att brännas i fortsättningen. Det tycker jag skulle vara väldigt bra om man hade ett mål för det. Och liksom att det är ett mål för det biologiska avfallet. Jag tillstyrker förslaget men vill gärna att man bevakar det här så att avfallshanteringen sker på ett vettigt sätt så att vi uppnår våra mål. Och jag tillstyrker förslaget. Ja, tack för det. Jag tillstyrker förslaget och andra förslag får vi ta i andra omgångar sedan. Varsågod, Lars Davidsson, Moderaterna. Och sedan Patrik Dahlin, Vänsterpartiet. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Anledningen till återremissen där då, det var ju den här taxeförändringen på miniservicen. Och miniservicen, det är ju då som ni har hört, det är ju de som komposterar. Och tittar man närmare på det här då så går man på ursprungsförslaget så skulle en tömning av 190 liter kärl för miniservice kosta 124 kronor per gång. Och har man två veckors hämtning så skulle det kosta 57 kronor per gång. Går man på förvaltningens förslag så blir kostnaden i stort sett likvärdig och det måste ju vara rimligt att det är samma kostnad för tömningen, för grundavgiften är ju densamma. Så jag tillstyrker förvaltningens förslag till beslut. Blir det tillstyrkan utav kommunstyrelsens förslag också? Ja, presidiet, fullmäktige och åhörare. Vi från Vänsterpartiet vill tillstyrka Tony Willners förslag. Det
vill säga ursprungsförslaget. Tyckte att hon sa det ganska bra, att de här personerna som har så sällan tumling har fått en ganska bra rabatt. Ska man subventionera så finns det andra personer som jag tycker att man ska subventionera i så fall. Men något som har med ärendet att göra, eller själva ordningen på ärendet, när man får i handlingarna till det här mötet så kan man ju läsa att Tony har yrkat på ett förslag, men man kan inte läsa själva förslaget. Det kan ju gälla i andra fall med, och det skulle vara väldigt bra om man fick liksom allting samlat på samma plats, för det kan vara ganska rörigt att hänga med. Man får slå i andra protokoll och sånt där, va? Det går ju att göra, men det är ju lite otydligt, och framförallt för intresserade medborgare kanske som vill kolla vilka beslut som tas och vilka förslag som har lagts. Så att det är bara ett medskick. Tack. Tack för det. Tony Wilner har begärt ordet, får jag säga. Jajamän. Hej allihopa. Jag tänkte bara besvara Lars lite där. Jag förstår att han inte räknar som vi andra gör. Jag skulle inte vilja räkna bensinförbrukning på en bil beroende på hur dyr bilen är. Det blir ju lite konstigt, utan det vi pratar om är ju faktiskt bara den här rörliga summan. Den fasta summan är lika för alla, för att alla har tillgång till precis samma service. Alla kan lämna sopor på Tumberg. Alla har en sopchef tillsammans som tar hand om soporna och ser till att det funkar. Vi har personal på de olika ställena. Den fasta avgiften har vi infört för att det ska vara lika för alla. Och sen har vi rörliga avgiften. Och då skiljer det inte så jättemycket. Men däremot så är det ju så att ni har haft jättemycket rabatt, eftersom ni inte har behövt betala alls för den här overheadkostnaden innan. Det är ju därför det blir så konstigt nu. Det är därför det känns som att det blir en sån jättehöjning nu. Och det var som sagt för att vi ville premiera det som var miljövänligast då. Nu är inte det miljövänligast längre. Och därför så hävdar jag att ursprungsförslaget, som ja, jag också tycker borde ha funnits med i handlingarna eftersom det har behandlats, är det som jag yrkar på. Tack. En replik ifrån Lars Davidsson. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Ja, där är vi överens om att grundavgiften, den är ju densamma för alla. Men sen tillkommer ju en rörlig kostnad, och den blir också lika för alla om man går på kommunstyrelsens förslag till beslut. Då kommer en tömning för miniservicen att kosta 62 kronor per gång. Och de som har 22 veckors hämtning kommer att kosta 57 kronor per gång. Och höjningen blir ju 106% ändå för miniservicen och kommunstyrelsens förslag. Så det är ju ingen subvention nu. Tack. Ordförande, fullmäktige och åhörare. Till Ingvar Svantesson. Jo, det finns ett mål om hur stor andel av matavfallet man ska få in. Så det finns ett mål om det. Och sen vill jag bara förtydliga då de olika förslagen som är här. Nu vet jag inte vad Tony Wilner yrkade på för några förslag, jag kommer inte ihåg det. Men om man yrkar på förvaltningens förslag från den 24 februari, då blir ju det förslaget som innebar 1200 kronor i grundavgift. Där kommunstyrelsen la ett förslag på 1000 kronor i grundavgift. Så att om han yrkar på... Så det behöver klarläggas om man yrkar på förvaltningens förslag från februari eller kommunstyrelsens förslag från februari. Och jag tillstyrker det förslag som ligger i plattan här nu idag, som kallas kommunstyrelsens senaste förslag. Det är ändå en grupp på 800 abonnenter som har den här miniservicen, och jag tycker vi ska gå lite lugnare fram. Ja. Yeah.